Jag känner mig inte speciellt pigg idag faktiskt. Jag har haft en rätt bra dag ändå. Jag har varit ute och åkt bil. Fick köpt ett par nya dojor. Ätit gott. Tyvärr har det regnat ganska mycket. Men vi har mestadels suttit i bilen faktiskt, så det har inte gjort så mycket. Imorgon är det dags att åka hem. Det känns jättetråkigt, men det är bara hem och knega så att man kan åka igen. Jag tror att jag håller på att bli sjuk. Jag har haft ont i huvudet hela dagen idag. Hes. Täppt i näsan. Och börjar känna lite i kroppen att allt inte står helt rätt till. Det är bara att bita ihop. Och köra på. Vi testade en riktigt amerikansk variant idag. Beställde mat på Cheesecake Factory och gick dit och hämtade maten. För det ligger bara 2 minuters promenad härifrån typ. Så vi köpte flatbread pizza, varsin sallad och en cheesecake-bit som vi delade på. Så är det. Men jag säger godnatt. Och filmar lite under resan hem imorgon också. Tjingling!